backa bandet och är självkritisk. Vad önskar du att ni hade gjort annorlunda? Skulle man kunna se det så? Det är klart att det var många okända faktorer, men vad, om du är självkritisk, skulle ni gjort annorlunda? Ja, men jag tror inte man liksom någonsin kan prata om vad skulle just Folkhälsomyndigheten gjort annorlunda, utan vi måste ju se det här som ett samhällsprojekt, som ett samhällsproblem så att säga, där det är många olika aktörer som behöver vara med i en sån diskussion. Välkommen till Språkrutan och kursen Svenska för politiker. Med oss i studion idag så har vi riksdagsman Allan Ågren. Välkommen Allan. Tack. Idag ska vi lära oss en av de absolut svåraste fraserna för våra folkvalda, nämligen frasen "Jag hade fel". Vill du försöka, Allan? Ja. Jag hade fett. Nej, fel. Jaha. Jag hade frätt. Nej, fel. Jag hade fel. Väldigt svår mening, men...